Mer behövs inte. Varför är jag värdig vinnare? Ja, jag är bra på tävlingar och jag respekterar folk. Ja, men väl talat, Robert. Fan, kan man inte hålla ett tal för gamla Robinson-polare? Utan hellre har ett kilo fisk i käften, liksom. Det är ju fel fokus. Men jag var så hungrig! Ja.